Hej och välkomna till Hanas Kings webb-tv. Det är hemma hos Frölundas excellenta speaker Niklas Brink. Tack för att vi har fått komma hit. Tack själva och välkomna. Roligt. Ja. Vem är Niklas Brink? 49 år, bor här med fru, två barn, Viktor och Sanna. Jobbar inte bara med ishockeyn eller med speakerit utan jobbar på dagtid också på Antimex. Det är väl ungefär det. Bakgrund inom ishockeyn, vi låter speaker vara ett tag nu, utan hur kom du in i ishallen från första början? Jag har ju spelat själv framförallt, född i Uppsala 1969, några år sedan. Det var uterinkar på den tiden. Sen flyttade vi hit ner till västkusten då, 1980. Och tog med mig hockeyn därifrån givetvis, både farsan och mina bröder var ju inom ishockeyn. Då och så det blev naturligt att söka sig till den klubb som fanns i Kungsbacka, eller någon av dem. Så jag började faktiskt i KBA 67, 1980 där, som keeper. Och för min egen del så var det så att man hade med kompisar sen som spelade i Hanar. Så då, året efter då, så då började jag i Hanar istället. 11 år gammal, hamnade i Kungsbacka. Hur hamnade ni i Kungsbacka, varför? Nej, det var farsans jobb egentligen. Han fick en tjänst där nere som han tog i Göteborg då. Och då var det bara hänga med. Mm. Var du äldsta bröderna eller? Nej, men är fortfarande. Ja. Tur det. Ja, men hur var det att komma in i skola? Var hockeyn en bra språngbräda in då i gemenskapen? Absolut. Och det var ju egentligen det som... Man är 11 år liksom, man ska flytta 60 mil. Det var inte helt enkelt. Det var nästan ett annat språk här nere också. Mm. Det minns jag rätt så väl, att det var många ord som man undrar fattar. Liksom jag kommer där och pratar lite stockholmsgräns där. Ja, ja. Och sen ska de här kompisarna förstå det när man pratar med dem. Men det gick rätt bra. Men idrotten var ju vägen in i det. Mm. Det var det för oss alla tre bröder. Och ishockey har mycket att tacka för det. Hur länge spelade du sen? Hur länge höll du på? Och hur högt kom du som målvakt i systemet? Jag är född 69. Micke Sandberg känner de flesta till. Också född 1969. Så att vi kumperade ihop där ett tag. Han var ju något bättre än mig då i målet. Så att, men du har gått om nu? Ja, i antal SHL-matchen kanske möjligtvis. Nej, men det var... Så är det. Är man målist, då är det ju så. Antingen står man eller så står man inte. Och det är ju bara att inse. Som med lagidrotter så är det ju omklädningsrumskänslan och allt det där. Det är ju träningar och köttet och sådär. Men hockeyn har ju tackat mycket för att vi flyttade till Fjärås då från Uppsala där. Men med hockeyn lärde man ju känna folk i hela kommunen. Mm. Ja, sen blir du på något sätt så blir du kvar. Du har gjort, vi räknar ut lite innan här, någonstans 900 plus SHL-matcher nu i Skandinavien. Men vad började din resa som speaker? Kom du ifrån isen och kom tillbaka eller gick du från målvaktspositionen till speakerbåset, eller hur gick den resan? Jag tror, för jag har fått gå tillbaka i minnet nu som sagt, och det är att jag la av med hockey ungefär, du frågade det, men runt 15-årsåldern, runt TV-pucks-tiden där tror jag att jag slutade då. Då hade även Roger Jakobsson var ju med, han är för 70 och sådär och var med, så att de 2,70 i målvaktsbiten och då fortsatte jag med fotbollen, för den höll jag på med väldigt länge. Men sen behövde de en speaker där i Hanars. Matcherna då. Jag tror jag hjälpte till lite utvisningsbåset också den, när man var yngre där. Så att, och då tog jag mycket någon match där och sen blev jag kvar där. Är det någonting som du hade med dig? För jag har hört lite vid sidan att i din skolgång så var det också, var det någonting det hände runt så var det runt dig och du hade mycket teater för dig. Var det någonting som låg att du ville synas, höras? Kanske det är så. Det är ju någonting kanske att man vill det fast man inte tror det. Men lite pajas har man väl varit och inte så rädd för att hoppa på nya grejer. Och det var ju det här. Båset i Hanals, hur många år satt du där? Och var du där varje match eller hur såg det ut? Jag dubbelarbetade om man säger så. Jag satt ju där säkert kanske ett par tre år. Och sen hörde ju Frölunda av sig, för Frölunda hade ju ett samarbete med Hanals på den tiden också, som de har idag. Ett farmaravtal eller vad det kallades då. Så då var det ju folk från Frölunda och tittade på Hanals matcherna. Och mitt i säsongen 89-90 där, vill jag minnas att det var, så hörde de av sig. För då behövde de en speaker och undrade om jag kunde komma in. Jag tror de ringde en tisdag och matchen var på torsdag, så att det var ju liksom bara, ja.
läsa på rosten och sen så... Ja, lite grann så. Ja. Så var det bara hoppa in och det är klart, det var väl lite häftigt. För att bli en bra spelare så tränar man och man har sina egenskaper och så vidare. Du börjar som speaker, som du precis nämnde i Hanas, Frölunda ringer. Vad tog du med dig in? Satt du den tisdagen, okej, nu måste jag jobba på dessa namnen eller det här uttalen? Eller har det bara flytit på eller var det någonting som du tänkte på redan då? Inte alls egentligen. Jag bara tog det och åkte in och så körde vi liksom. Och på 90-talet så... Vet, det var inga tv-sändningar, det var en 5-6 tusen på läktaren kanske. Och så, det var inte så mycket att läsa på, utan jag körde samma stuk som Hanals egentligen. Mm. Det är ju nu på senare år, när det är liksom 10-15 kameror på varje match och domarna har mikrofoner och kameror på hjälmarna. Och nu är det ju mer, gäller det att vara på tå liksom hela tiden. Det var inte riktigt så på den tiden, utan det var egentligen lite bättre hockey, lite mer folk på läktaren som var skillnaden. Dina bästa egenskaper som speaker, du får säga idag eller då, eller att det har justerats, det får du komma fram till själv. Eller om det är samma egenskaper som har hållit i sig. Alltid svårt att prata om sig själv och säga vad man är bra på. Men man får väl höra ibland att man är tydlig. Och det försöker jag väl säga till, vi har ju lite utbildningar inom Göteborgs Hockeyförbund också med bossfunktionärer och så vidare, att man är tydlig när man pratar. Om man bestämt sig för att prata och vara speaker, då ska man prata också så att det hörs. Så att tydligheten, och inte prata för mycket. Säga det man behöver säga och inte mer. Går allting på uppstöds eller har du nedskrivet vilken ordning du ska ta vissa saker? Ja, idag har vi det framförallt. Vi har ett körschema inför varje match som vi har ett möte. Då, 80 minuter innan match i SHL så har vi ett... pre-game-möte kan man säga, där vi går igenom ett körschema. Och där står alltid en 8 A4 som ska följas då. Med allt från reklam, utlottningar, det kan vara tröjhissningar eller sponsorer och allt sånt där. Så det går vi alltid igenom inför varje match. Svårt att prata om sig själv, egenskaper och så vidare, men vi kan konstatera att du är bra, du är topp i Sverige, så är det ju. Det tycker vi alla som jag tittar, för att någonstans så hjälper du till med stämningen och ser till att det blir en viss klang i det du säger som jag tror hjälper publiken i Skandinavien och alltid gjort. Men vad har du fått jobba mest med? För någonstans så tror jag att när du kommer hem från matcher eller på väg till matcher, du vill hålla en viss kvalitet. Absolut. Vad har du fått jobba med? Det är precis som du säger, man vill ju hålla kvaliteten hela tiden, för att varje match är unik och det kan vara en helt ny familj som är tittar på den här matchen och inte jag bra då eller någon annan, då kan ju upplevelsen bli lite sämre. Det är ändå så att det kostar ju några spänn att gå på en hockeymatch och du ska ta med en familj, och då ska ju helheten bli bra. Frölunda kan ju förlora några matcher ibland också på hemmaplan, det händer ju. Men publiken som går hem därifrån ska ändå få med sig någonting mer då. Det ska ju vara en bra upplevelse. Att Fans Corner var bra, spelarna var där, skrev autografer. Liksom det hände någonting ute i foajén. Introt var bra. Alltså det hände grejer. Och kan jag bidra med någon procent av det då, så är väl det bra. Och då gäller det att vara på tå varje kväll. Så är det även för oss. Det är inte bara spelarna. Utan vi vill ju presentera en bra underhållning för publiken. Och jag ingår ju där givetvis. Jag tror du har jättestor del i ungdomar idag som kanske ofta, jag vill spela i Frölunda, jag vill bli SHL-stjärna, jag vill bli NHL-stjärna. Där har du en enormt stor del i det, tror jag, för när du kommer in som... Om man säger så här, du satt i Skandinavien 29 år, sa vi, och då var jag 6-7 år. Så att hela min ungdomsresa var ju när jag åkte in och kollade på Christian Rutt och Petter Nummelin, så är det någonstans på gatan när man spelar bandy, så var det ju det som man hörde och tyckte var häftigt, och man lekte själv speaker, så att det är klart att du har jättedel i det och en helhet som du pratar om. I princip så har du ett lika uppbokat schema som spelarna, exklusive all den träning de lägger ner, exklusive bortamatcherna. Men någonstans drygt 40 matcher per säsong. Hur hanterar du det med jobb, privatliv och allt i övrigt? Det är ju ett pussel givetvis, men jag började 90, då hade jag varken fru eller barn på den tiden. Så att de har ju kommit in i det här livet på något sätt och accepterat det.
det är väl hälften skämt, hälften sanning, att när spelschemat kommer för säsongen, då bokar vi vad vi kan göra. När vi hittar de lediga luckorna, om du förstår. Men det spelschemat har liksom alltid gått först. Om det inte är någonting med jobbet, att man ska vara på någon konferens någonstans, då kan jag missa någon match. Men annars så är det så det har blivit. Jag har gjort det här längre än vad jag inte har gjort det, om man säger så. Så någonstans, som du säger, planerar man så går ju det mesta. Ja, men det gör det. Du sa det att konferens med jobbet och så vidare, det går före. Vem har vi som backup? Hur funkar det? Nu för tiden har vi Joakim Zetterström, heter han. Han hoppar in då. Och oftast vet man ju det långt innan, så att då kan man planera det så att även hans uppgifter blir gjorda den kvällen. Hur många matcher under dessa 29 år har du missat? 20 kanske. 20. Och i år, 25. Blir det någon i år? Som ja, det blir faktiskt en i år. Jaha. Fick jag reda på rätt så nyligen. Då ska vi iväg på en konferens här som jag bör vara med på då. Och det är en torsdag-fredag, så att det är Färjestad-matchen här den 17 januari. Mm.